människobarnen. Idag heter kapitlet XII. X1 kan man säga, va? X, det var romerska för 10, och 1 och 1 är 2. Och 10 plus 2 är 12, alltså kapitel 12 som vi är på idag. Den stora fjärilen heter den kapitlet. Onsdag den 6 april handlade det om. Gässen for fram längs efter den långa ön. Och den låg tydligt synbar under dem. Pojken kände sig glad och han var lätt om hjärtat under färden. Han var lika nöjd och belåten som han hade varit dyster och nedstämd dagen förut när han hade strövat omkring nere på ön och sökt efter gåskarlen. Han såg nu att det inre av ön bestod av en kal hög slätt med en bred krans av gott och fruktbart land längs med kusterna. Och han började förstå meningen med något som han hade hört förra kvällen. Han hade just suttit och filat sig vid en av de många väderkvarnarna som var resta på högslätten. När ett par fårherdar hade kommit gående med hundar vid sidan och en stor fårjord i följe. Pojken hade inte blivit rädd för att han hade suttit väl gömd under kvarntrappan. Men det hade fallit sig så att herdarna hade kommit och satt sig på samma trappa. Och då hade det inte varit annat för pojken än att hålla sig stilla. Den ena herden var ju ung och såg ut som folk gör mest. Den andra var en gammal besynnerlig en. Kroppen var stor och knotig, men huvudet var litet och ansiktet hade veka och milda drag. Det föreföll som om kropp och huvud alls inte ville passa ihop. En stund så satt han tyst och stirrade in i dimman med en obeskrivligt trött blick. Så började han tala med kamraten. Denne tog då upp både bröd och ost ur sin påse för att äta sin aftonvard. Han svarade nästan ingenting, men han hörde på mycket tåligt, alldeles som om han hade tänkt: jag ska väl göra dig den glädjen att låta dig prata en stund. Nu ska jag tala om något för dig, Erik, sa den gamla herden. Jag har tänkt ut att förr i världen, då både människor och djur var mycket större än de nu är, så blev väl också fjärilarna alldeles ofantligt stora. Och en gång fanns det en fjäril som var många mil lång och hade vingar som var breda som sjöar. De där vingarna var blå och silverblänkande och så granna att när fjärilen var ute och flög så stod alla andra djur och stirrade efter den. Det var förstås det felet med den, att den var för stor. Vingarna hade svårt att bära den. Men det hade nog gått bra om den hade varit klok nog att hålla sig kvar över landbacken. Men det var den inte, utan den gav sig åstad över Östersjön. Och de var inte långt tungnen förrän stormen kom emot den och började slita i vingarna. Ja, det är lätt att begripa du, Erik, hur det skulle gå när en Östersjöstorm fick handskas med sköra fjärilsvingar. Det dröjde inte förrän de var bortryckta och bortvirvlade och då föll förstås fjärilstackan ner i havet. Den vräktes fram och tillbaka i vågorna till en början. Och sedan strandade den på några klippgrund utanför Småland. Och där blev den liggande så stor och lång som den var. Nu tänker jag mig, Erik, att om fjärilen hade blivit liggande på land så hade den snart multnat och fallit sönder. Men eftersom den föll i havet blev den genompyrd med kalk och så hård som sten. Du vet nog att vi har funnit stenar på stranden som inte har varit annat än förhårdnade maska. Och nu tror jag att det gick med den stora fjärilskroppen på samma sätt. Jag tror att den blev till en lång, smal klippa
där den låg ute i Östersjön. Tror inte du det också? Han höll upp för att få svar och den andra nickade åt honom. Och håll nu på så att jag får höra vart du vill komma, sa han. Och märk nu, Erik, sa gubben, att det här Öland som du och jag lever på, det är ingenting annat än den gamla fjärilskroppen. Bara man tänker efter så märker man att ön är en fjäril. Mot norr syns den smala framkroppen och det runda huvudet. Och mot söder ser man bakkroppen som först breder ut sig och sen smalnar av till en vass spets. Här höll han inne än en gång och såg på kamraten. Liksom ängsligt för hur denne skulle ta detta påstående. Men den unge fortsatte att äta i största lugn och nickade åt honom att fortsätta. Så snart som fjärilen hade blivit förbytt till en kalkstensklippa kom många andra frön av örter och träd farande med vinden och ville slå rot på. Men de hade allt svårt att få fäste på det kala och glatta berget. Det dröjde länge innan någonting annat än starr kunde växa där. Sen kom fårsvingeln och solvändan och törnriset. Men än idag finns det inte mycket växtlighet på allvaret. Att berget blivit riktigt skylt utan att det lyser fram både här och där. Och inget kan tänka på att plöja så här uppe där jordskorpan är så tunn. Men om du nu går in på det att allvaret och landborgarna som står runt omkring det är bildade utav fjärilskroppen, så kan du väl ha rätt att fråga var det landet ligger nedanför landborgarna. Vart har det kommit ifrån? Ja, det är just det, sa han som åt. Det skulle jag nog vilja veta. Jo, du får komma ihåg att Öland har legat i havet i bra många år och under tiden har allt sånt som räker omkring med vågorna, tång och sand och snäckor, samlat sig runt om den och blivit liggande. Och så har sten och grus rasat ner från både östra och västra landborgen. På det sättet har ön fått breda stränder där det kan växa säd och blommor och träd. Här uppe på hårda fjärilsryggen går endast får och kor och små hästar. Här bor bara vipor och brockfåglar och inga andra byggnader finns här än väderkvarnar och några fattiga stenskjul där vi herdar kryper in. Men nere på stranden ligger stora bondbyar och kyrkor och prästgårdar och fiskelägen och en hel stad. Han såg frågande på den andra. Den hade slutat att äta och höll på att knyta ihop matsäckspåsen. Jag undrar, vart vill du komma med allt det här, sa han. Jo, det är bara det som jag ville veta, sa herden, medan han sänkte rösten så att han nästan viskade fram orden och såg inåt dimman med sina små ögon som syntes vara uttröttade av att speja efter allt det som inte finns. Bara detta vill jag veta om bönderna som bor i de kringbyggda gårdarna nere under landborgarna. Eller fiskarna som tar upp strömmingen ur havet. Eller köpmännen i Borgholm eller badgästerna som får hit var sommar. Eller de resande som vandrar omkring i Borgholms slottruin. Eller jägarna som om hösten kommer hit och jagar rapphöns. Eller målarna som sitter på allvaret och målar av fåren och väderkvarnarna. Jag skulle vilja veta om någon av dem förstår att den här ön har varit en fjäril som har flugit omkring med stora blänkande vingar. Åh jo, sa den unga herden plötsligt. Nog borde det ha gått upp för någon av dem som har suttit en kväll på kanten av landborgen och hört näktergalarna slå i lövängen under dem och sett över Kalmarsund att den här ön inte kan vara tillkommen som alla andra. Jag vill fråga, fortfor den gamle, ja, om ingen enda har haft en önskan att ge väderkvarnarna vingar
så stora att de kunde nå upp till himlen, så stora att de var i stånd att lyfta hela ön upp ur havet och låta den flyga som en fjäril bland fjärilar. Det kan nog hända att det är något i det du säger, sa den unge, för om sommarnätterna, när himlen välver sig hög och öppen över ön, har jag ibland tyckt att det var som om den ville höja sig ur havet och flyga sig iväg. Men när den gamle nu äntligen hade fått den unge till att tala, hörde han inte så mycket på honom. Jag vill allt veta, sa han med en lägre röst, om någon kan förklara varför det bor en sån längtan här uppe på allvaret. Jag har känt den var dag i mitt liv och jag tänker att den tär sig in i bröstet på en var som måste gå här. Jag vill veta om ingen annan har förstått att all den trånaden kommer sig därav att hela ön är en fjäril som längtar efter sina vingar. Det var ett kort kapitel, men då sover vi kanske. Godnatt, godnatt.